Sannolikheten att de här två händerna inte tillhör samma person är en på 250 miljoner. Idag ska vi prata om matematiska sannolikhetsberäkningar i brottmålsprocessen. Titta på veckans juridik. Ja, statistiska analyser och sannolikhetskalkyler utav konkret bevisning. Metoden kallas för forensisk resultatvärdering och ligger idag till grund för fällande domar i Sverige. Men hur rättssäkert är det och är det möjligt för domstolarna att förstå hur beräkningarna har gjorts? Det är ämnet för veckans juridik idag. Jag hälsar panelen vä välkommen hit. Det är Anders Nordgård, du är docent i statistik och forensisk specialist vid det som idag heter NFC, alltså nationellt forensiskt centrum, tidigare SKL. Kerstin Elsert, du är hovrättsråd i Svea hovrätt. Johan Eriksson, advokat och sist men inte minst Sonny Björk. du är... Mm kriminaltekniker, före detta kommissarie vid tekniska roten i Stockholm. Yeah. Den här metoden, då, som har använts sedan drygt tio år tillbaka i Sverige kallas för Bayes teorem Det handlar om att göra sannolikhetsbedömningar utifrån bevisning som läggs fram och som man kanske tidigare då mer tittade mer konkret på, den tekniska delen. Kan, kan du, Anders Nordgård, berätta kort vad går principen ut på? Varsågod. Tack. Ja, principen och principen... Det, det här är Man ska liksom inte göra det här för stort. Varje. det är. Man, man kan säga så här, att eh, forensiska experter har i alla tider varit osäkra. Det finns Inga forensiska experter som, som kan svära på att man är 100 säker på att det, att det föreligger på ett visst sätt. Det har alltid varit så. Bekymret är att det har, man har inte tidigare försökt sig på att mäta graden av osäkerhet. Utan en expert förr i tiden kunde, man säga, i, ja, i kraft av sin roll hävda att enligt min åsikt så är det så här. Och då förlitar man sig på experter som experter ja, förväntas naturligtvis eh, tala sanning. Och är det dessutom en naturvetenskaplig expert, då tror man extra mycket på det. Det tycker man det ligger lite krydda under det här. Men så är det inte därför att eh, väldigt mycket av det man undersöker och ska man säga säkerheten i de utlåtanden man har bygger på egentligen hur världen ser ut där ute. Så att, Man kan säga så här att den här metoden, om man då får kalla den så, den bygger på att man försöker kvantifiera den osäkerhet som finns. Och det här med sannolikheter i sammanhanget, det är det ska man liksom inte tro att det handlar om något hasardspel och kasta tärning eller dyliga saker utan det handlar egentligen om att sannolikhetsläran är ett språk för att kunna kvantifiera osäkerhet. Det vi då gör kan man säga vid en forensisk resultatvärdering det är att vi bedömer hur till vilken grad vi, vi tror eller ska man säga tycker att framhållna, framtagna forensiska resultat verkligen skulle vara orsakade av att saker och ting är som åklagaren påstår. Och sen, viktigast av allt, kan vi få de här resultaten under andra betingelser också? Och hur vanligt skulle det vara? För att bli lite mer konkret. det vill säga Om en övervakningsfilm från en brottsplats visar att gärningsmannen hade vita tubsockor exempel. Mm. sen griper man en person som har vita tubsockor. Ja. Kan ni uttala er om hur stor sannolikheten är för att det är eller inte är den personen? Det vi uttalar oss om naturligtvis det är de frågor man har där man ska jämföra den här personen som finns på och personen i verkligheten, eller då ska man säga ett väldigt bra fotografi av den personen. Och då handlar det liksom om de, de likheter och överensstämmelser man ser. där Hur förväntade de? Skulle vi, göra det här, skulle vi se sådana överensstämmelser även om det var en annan person som stod där? Om det var en person som hade vita strumpor, men andra vita strumpor än de här? Skulle vi se det här då också? Och den bedömningen gör man. Sen kan inte den göra särskilt ska man säga, finindelat, upplösningen är inte särskilt stor av naturliga skäl. Men man kan resonera runt det här och komma fram till hur ofta man borde göra det. Och Ni kan ge ett ganska, då, om inte exakt så i alla fall, medan tummen och pekfingret ett svar på att den här mannen har vita tubsockor på bilden från övervakningskameran. Han har också en röd jacka till exempel. Mm. Hur stor är sannolikheten att den man som har gripits, som också har en röd jacka och vita tubsockor, inte är eller är den personen som har befunnit sig på brottsplatsen? Det problematiska är, det sista du säger här, det är att vi skulle uttrycka oss för någon slags sannolikhet för att det är den personen. Det gör vi inte. Utan Vi, vi försöker uppskatta hur sannolikt det vi ser skulle vara att se under andra betingelser. Det är precis det som, det, är det enda vi kan göra. Vi kan bedöma hur sannolika våra, resultat, våra undersökningsresultat är. Och vad... Om det inte är som åklagaren påstår. Och Vad har ni för underlag då för att säga detta? att det här talar med viss styrka för att det är samma person eftersom en röd jacka och ett par vita typsockor, till exempel i en statistisk mening kan tänkas förekomma på en viss del av populationen? Ja. Eller hur, hur resonerar ni? Det är alltså inte så att Vi sitter med någon jättestor databas och hämtar det här ur. Däremot så kan man med relativt enkla resonemang fundera ut hur, hur ska man ska säga vanlig kan en enskild kombination vara? Och är det så att man väldigt ofta har en röd, rött överkostplagg tillsammans med vita strumpor som är syrningar? Det finns naturligtvis eh, tidigare observationer att, att hänvisa till. Det finns kan man säga någon slags lärande i, i historien. Hur ofta sker man det här och det här? Men att göra det särskilt exakt, det är inte, det är inte meningsfullt därför att varje enskilt fall är egentligen unikt. Men ni kommer ändå fram till en siffra som vi ni presenterar? Fram till, precis, vi kommer fram till någonting så att vi kan lägga oss i ett intervall. Och säga att det här med extrem sannolikhet talar för att det är överensstämmelse? Nej, det säger vi inte heller. Men ni säger att det är extrem. Nej. Vi säger så här att resultaten talar extremt starkt för att det är så här. Det innebär att resultaten är om, det är, om vi pratar om extremt här, så pratar vi om, om grad plus fyra i den här skalan vi använder. Eh, Resultatet är extremt mycket mer sannolika om det är som åklagaren påstår, jämfört med om det är mm. på något annat sätt. Plus fyra är alltså normalt någonting som vi har i DNA-tester. Ja. Sannolikheten ja. är minst en på miljonen. Va? Man säger så här att risken för slumpmässig överensstämmelse i DNA-sammanhang är ska vara mindre än en på en miljon för att vi ska några. Så talar en statistiker. Mm. precis. Eh, en gammal kriminaltekniker om jag får använda det epitetet ja, på, på, på okay. Sonny Björk. Ja. Du är kritisk till det här. Kan du förklara varför? Ja, jag har ju vittnat en hel del i domstolar. Jag har utbildat eh, försvarsadvokater nu på senare tid. Och eh, jag har haft kontakt med utredare och så vidare. Och, och det stora problemet som jag ser det är att man förstår egentligen inte det här. I, i, i domstolen. Alltså domst åklagare, försvarare, jag vill påstå också rätten, har väldigt svårt att förstå det här. Jag har inte träffat någon av de 80-90 försvarsadvokater, eller de utredare som är utbildade som egentligen förstår och kan förklara vad det här egentligen går ut på. Och det som är den stora skillnaden egentligen, som Anders säger här, det är ju att, att domstolen tar ju ställning för sannolikheten för bevistemat. NFC tar ställning för sannolikheten för ett alternativt bevistema. Men när man sen skriver i utlåtandet att eh, det är då kanske en plus två på att det är den personen på bilden och så vidare, så tror ju domstolen och de andra också att då har man bedömt sannolikheten i bevistemat. Men det har man ju inte gjort. Man har ju bedömt sannolikheten i det alternativa bevistemat. Och det är ju det som är problemet. För om vi då säger att ö, ö, åklagarens bevistema, det är ju huvudhypotesen och eh, då ska det ju egentligen vara försvararens eh, som formar den alternativa hypotesen, men det görs ju inte idag heller, för försvararna kommer in väldigt sent i sammanhanget. Så den alternativa hypotesen formas ju idag av poliser och ibland också av NFC och den kan formas väldigt, väldigt bred, den alternativa hypotesen. Och Formar man en bred alternativ hypotes och, ta, och uttalar sig om sannolikheten för den alternativa hypotesen, då stärker man ju huvudhypotesen ganska rejält. Va? Och det är det som jag menar att när man använder sig av den alternativa hypotesen, så borde man kunna eh, på något sätt reglera inom vilken population, in, hur stor är frekvensen inom den här populationen utav just det här man tittar på. Men det gör man ju i princip inte heller. Det säger Anders också. Att det går inte att uppskatta alla gånger. utan Man får använda den rutinen och erfarenheten man har för de uppskattningarna. Du menar att det här är inte är individualiserat på, kon på konkret nivå utifrån det här brottet. Utan att det handlar om en generell sannolikhet? Ja, det, ja, det, det blir ju det. det blir ett generellt, man talar om hur, hur, generellt, eh, hur osannolikt det generellt sett är att det är på ett visst vis. Och sen har man då, eh, åsätter man den en siffra. Och sen går man in i då den här differentierade skalan och hamnar då på, på ett visst eh, steg. där. Och det problematiska är egentligen de två låga stegen, plus ett och plus två. Men redan på plus två med en viss eh, ska vi säga, ursprungssannolikhet så är man ju uppe på 99 procents sannolikhet för den alternativa hypotesen. Och då behöver det ju inte ens finnas några sammanbindande detaljer i spåren, utan att de ser ungefär lika ut, att man har ett, lika, ett utseende som är relativt lika. Och det är det är jag menar, att man, man förstår liksom inte att det är osannolikheten för den alternativa hypotesen som man tar, tar ställning till i domstolen. Det blir oerhört teoretiskt här. Ja, om, jo. om du Sonny Björk skulle på något sätt replikera på fallet med de vita tubsockorna ja. och den röda ja. tröjan. Hur, hur hade du på den gamla tiden jo. agerat om du hade fått den frågan? Ja, då redovisar vi på vad vi kallar för källnivå. Och det innebär att då redovisar vi det resultatet vi ser. Så då uttalar man sig om, om vi tar en jämförelse, tar en skospårsjämförelse istället då, som är enklare kanske på sitt sätt. Då gör vi den direkta jämförelsen och då får du ett undersökningsresultat. Va? Det resultatet värderar vi inte utan vi, vi då skriver ner och talar om exakt vad vi ser. Och När vi ser likheter men inte några särskiljande eller sammanbindande detaljer, då, så man kan säga att det inte är den eller är den här, då lämnar vi frågan öppen. Skillnaden är nu med den här hypotesuppställningen är att då blir det oftast en plus 2, alltså 99 sannolikhet, Det vi skulle kanske säga 50 sannolikhet när vi redovisar på källnivå. Så det är skillnaden. Man kan, som jag ser det, boosta undersökningsresultatet med de alternativa hypoteserna. Och det vore väl bra med NFC också, eh, för Anders säger, skriver det själv i det jag läst att undersökningsresultatet står ju fast, det är ju hållbart över tid. Men när man då lägger in det med det logiska angreppssättet, alltså hypotesuppställningar, så är det bara hållbart så länge de, här två, de två hypoteserna är de samma rakt igenom. Och Har vi då ett mordfall som tas upp efter 25-30 år, så måste man ändå ta ställning till de här två olika hypoteserna. Mm. Förändrar man den alternativa hypotesen, vilket försvararna naturligtvis gör, för att hitta rimligt tvivel, då faller ju egentligen hela undersökningsresultatet och då skulle man värdera om det här. Det gör man inte i domstolarna idag. Jag har varit med där NFC's representanter och specialister har backat på ett utlåtande men där ändå domstolen använder det skrivna utlåtandet i själva domskälen. Så att det här, man förstår inte riktigt det här. Ja, ja, det det, det, det är väldigt, blir väldigt teoretiskt. Ja. Äh, i någon mening. Johan Eriksson, som försvarare när du får utav åklagaren bevisning framlagt mot din klient. Hu hur agerar du här? Det är en plus två, det är en plus tre i kombination med Stödbevisning brukar ju fälla. Va? Om man ska försöka göra det enkelt så kan man säga att plus tre i, i traditionell mening och då ska jag säga någonting först. Den, de här skalorna minus fyra till plus fyra. De har ju tillämpats i alla fall så länge jag har ägnat mig åt, åt brottmål i domstolar. Det är bara det att nu har de börjat betyda någonting annat därför att förr så uttalar man sig på källnivå på det sättet som, som Sonny beskrev. Och när man då använder sig av samma skala men man, man kommer fram till resultaten på, en, på någon slags beräknings dessutom mycket subjektiv beräkning så finns det stora faror med det. Och den första faran är att det här redovisas ju inte därför att de här redovisningarna som lämnas in till domstolen de ser exakt likadana ut som de har gjort under de 25 år som jag har jobbat. Och då kan man ju få uppfattningen att det här resultatet plus två eller plus tre eller plus fyra som man väldigt sällan såg förut i annat än dna. De kan man ju tro kommer från en källnivå genomförd undersökning av till exempel en bildjämförelse, men så är det ju inte. De här beskeden... Jag, jag höll en föreläsning för typ 250 advokater på de här advokatdagarna och bad dem räcka upp handen som kände till denna värderingsmetod. Och jag skulle kanske säga att det var tio. Då är jag snäll. Som ens kände till att det fungerade på det sättet. Ja, ja, och, och då är det så att det som beskrivs här det är domarens uppgift. Det är, det är domarens uppgift att värdera i så fall hur vanligt det är med tubsocker eller om man kan fundera om de här tubsakerna tillsammans med annan bevisning kan få den betydelsen. Det, det är ingenting som, som NFC ska göra. Överhuvudtaget, i min mening. Innan vi går till domaren i sällskapet och huvudpersonen i rättssalen så vill jag nog att, att Anders ska få någon replik. på det där. Gör ni en bevisvärdering i förhand som borde göras av domstolen? egentligen? Svar nej. Kan du utveckla det utifrån vad Johan Eriksson och Sonny Björk säger? Jag skulle vilja säga så här att vi har olika vi har olika, syn på, ska man säga, olika definitioner av vad man menar med källnivå. Eh, källnivå, sådan den är definierad i den forensiska litteraturen, Det innebär att man undersöker eh, påstått ursprung om ett visst material. Huruvida ett spår avsatts av någonting och hur, ska man säga, huruvida ett eh, beslag av amfetamin har tagits från en större pulverblandning. Hur det där har gjorts säger man ingenting om i det läget. Sonja har ni alldeles rätt att den alternativhypotes man lägger in här den får väldigt avgörande betydelse. Den har helt avgörande för betydelse till vilken slutsatsgrad man sätter. Sen tror inte vi på att vi bara skulle leverera våra undersökningsresultat. Om vi tar just då till exempel amfetaminjämförelser, det är alltså någonting som heter kromatogram inom kemin. Jag vill nog påstå att visar man sådana i rättssalen så är det ju ingen som begriper sig på dem, annat än forensikern som är där och vittnar. Så vi anser att det är forensikerns uppgift att värdera. Det är forensikerns uppgift och det är forensikerns sakkunskap som ligger bakom att man kan bedöma hur sannolikt just det här resultatet vore om det hade gått till på ett annat sätt än vad åklagaren påstår. Men om du på ett klassiskt kriminaltekniskt manér gör en skojämförelse med ett avsatt avtryck. Ja, ja. Då är det ju så att säga en, en okulär besiktning som säger att här har vi vissa märken på sulan ja, som stämmer överens med alldeles. den beslagtagna skon. Ja. Då kan man utifrån det naturligtvis konkret säga, utifrån den, alltså, reella en teknisk undersökning att att det här är med största sannolikhet samma sko. Det du gör är att du egentligen inte ens behöver titta på, på, på sko, skons skador till exempel, utan mer på hur skon ser ut. Nej, du måste jämföra ett, ett säkrat och omstritt skoavtryck med eh, sulan på den sko som man har beslagtagit eller som man då i utredning misstänker kan vara den skos masterat skoavtrycket. Det görs alltså väldigt noggrant undersökning av spåret i sig och naturligtvis är det ju som i regel spåret i sig av något sämre kvalitet än ett spår man då avsätter med, med den här skon. Mm. Man tittar på alla detaljer och det är återigen det som Sonny säger, visst man kan bestämma sig för att vi, vi tittar inte på någonting som man brukar kalla för klasskarakteristika det är när man överensstämmer med sin mönstertyp. och Det kan vara ett bra resonemang därför att eh, man kan säga så här att nästan gemene man kan ju bedöma att det är avvikande surmönster. Och Det innebär att man, frågan skulle aldrig komma upp huruvida det var den skon. Men de andra detaljer man tittar på, så säger du, sa du så här då, liksom att det är mycket sannolikt. Men hur sannolikt då? När man börjar prata om hur, att det är mycket sannolikt att det är på ett visst sätt, då, då är det där väldigt individuellt. Va? Vad menar jag med mycket sannolikt och hur kan jag komma fram till det? Vad är det som säger att en viss detalj i spåret korrespondens med en skada i skon är så hemskt unik. Jag måste ju ha belägg för det. När jag har belägg för det, när jag kan resonera mig fram till att så här borde det faktiskt generellt inte se ut. Jag borde inte hitta fler skor, det är så i det här fallet men inget annat fall. Då kanske jag till och med törs säga det som du sa att det är den här skon. Men vi tycker inte att man ska behöva göra det. det, ska inte, det ska, man ska inte behöva komma med ett kategoriskt påstående som faktiskt riskerar längre fram i utredningen att bli emotsagt av bättre bevis. Utan jag tycker man ska, vi tycker då att man ska värdera det man ser, man ska försöka uppskatta, komma med någon slags närmevärde till hur sannolikt man bedömer att man skulle få en sån här överensstämmelse med en annan skog. Kerstin Hälsert. du sitter som domare och ska sen försöka tillgodogöra göra det, det här som vi försöker reda ut här och komma fram till fälla eller fria. Hur, hur reagerar du på den här typen av bevisning? Alltså, Sannolikhetsbedömningar är ju svåra när vi, när vi får de här utlåtandena. De är svåra att ta sig till därför att precis som Sonny säger, vi har inte alltid ingångsvärdena, vilka hypoteser som har ställts upp, eh, huvud och alternativhypotes och vi skulle behöva mer underlag i de här utlåtandena. och Vi eh, ska vara kritiska till all bevisning eh, som ska leda till en fällande dom. Och särskilt här så måste vi ställa frågor eh, till åklagaren och det, vilket kan leda till att eh, ytterligare frågor måste ställas till forensiken förstås Men mer, eh, mer underlag, mer beskrivningar till hur man har kommit fram till de här slutsatserna. Sen ett skoavtryck så, förslitningar, speciella sulmönster och så. Där är, som säger, det, är liksom, det är ju okulära besiktningar, man kan se, där man då kan se väldigt tydliga matchningar även för en domare, faktiskt. Mm. Som då har ett, naturligtvis ett bevisvärde för att den här skon har varit på platsen. Sen Om skons ägare har varit på platsen det är en helt annan sak. För allt det här som vi pratar om också nu det är ju enbart indicier. Det säger inte att den här personen är skyldig. Fast ändå hör vi här att det är en skala som även så länge jag har varit med mm. i den här branschen har använts ja. nämligen från minus fyra till plus fyra. Om du får skrivet i ett utlåtande att det här är en plus två eller en plus tre eller kanske till och med en plus fyra som då normalt är fällande Om det... plus Ja det jag inte säga. Plus fyra då är det ju det gäller DNA i så fall att man hittar en matchning där. Och det tror jag nästan aldrig ifrågasätts numera. Att hittar man DNA, hittar man blod där man kan fastställa dna och sen hittar man en matchning, att det är den personen. Men sen ja, är det ju så mycket annat. Då. Det finns ju, HD har ju prövat dna-bevisning i ett fall, jag minns inte exakt, mitten 2000-talet. Och Där de kom fram till då att det var ett mycket starkt bevis. Det var ett rån och en maskerad rånare hade slagit sönder glas och hade skadat sig och lämnat blod. Och så efter en lång tid så hittade man en matchning. Mm. Och HD sa att det var ett mycket starkt bevis. Den här personen sa att han hade, han hade ju naturligtvis inte varit där. Men eh, där sa ju HD att då får man titta på mot den andra bevisningen, vittnesuppgifter. Eh, och där fanns det ingenting då som motsade att den här eh, att det här skulle vara felaktigt på något sätt. Man skulle kunna tänka sig att vittnen på plats i rånet säger att de här rånarna var väldigt, väldigt korta. Eh, och så har man de här avståndsmätningarna på, mm. på dörrar, till exempel på, på juveleraraffärer. Mm. Eh, och sen så den här personen som har det här dna är väldigt, väldigt lång. Och Då får man ju börja fundera ett varv på hur, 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 hur stämmer det här ihop? så att... Säga. Så att vi gör ju aldrig bedömningarna i ett, säga, ett enskilt sammanhang. Vi värderar ju varje bevis för sig och sen så lägger vi det här pusslet. Men, men vi måste ju vara, framförallt vara väldigt kritiska och ifrågasättande. Vi får inte bara acceptera. Ett annat fall där man NFC-sidan faktiskt kom till en plus fyra utan att ha dna Det är det uppmärksammade fallet med de två män som dömdes till livtidsvängelse. Hovrätten för västra Sverige, för att ha utfört ett bestialiskt mord, skurit halsen, oh. utav, två mord skurit halsen av två personer nere i Syrien. Personerna var maskerade. och Det som fanns att tillgå i stor del som bevisning var de videoupptagningar som hade gjorts av de här händelserna i Syrien som man sen genomförde en undersökning och en analys av, mot bilder som togs vid en kroppsbesiktning på de misstänkta. Om vi tittar på bild 1 här som åberopades som bevisning så kan vi då se att eh, man har tagit en bild vid kroppsbesiktningen eh, som visar handflatan på en av de misstänkta och man har en närbild ifrån den här videon nerifrån Syrien som då också visar vissa eh, fårningar här i, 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 i handflatan. Och då ska vi säga också att en, en fingeravtrycksexpert har inte kunnat säga att vi kan använda det här som bevisning på ett klassiskt fingeravtrycksmässigt sätt. Som jag har förstått det. Utan man tittar på hur forningen och vissa väck ser ut här i, i handen. Och sen så går man vidare och tittar på andra bilder i sammanhanget. Bild två här. Den här bilden ovan kommer då ifrån brottsplatsen där man ser att gärningsmannen har ett R som syns där. och vid en kroppsbesiktning som senare genomfördes så ser man att han också har ett R som sitter där. Det har inte gjorts några uttalanden om så att säga, den kriminaltekniska samstämmigheten mellan ärren i sig. Det de har alltså inte på, på den nivån fastslagits att det är samma R För bilderna är så pass otydliga och även på bild 3 ser vi R-bildningar som den misstänkte tilltalade och sedermera dömde mannen har på sin översida av handen. Vi ser ett R där och den syns även här i den videoupptagning som är från brottsplatsen. Och utöver det så finns det ett antal fläckar på handen och så som, som man då anser överensstämmer. Och det här kommer då NFC fram till talar då med en extrem hög sannolikhet för rätta mig om jag har fel, Anders, att det är samma hand, eller? Om man använder grad plus fyra så säger man att resultaten talar extremt starkt för att Eh, handen på övervakningsbilden eh, eller övervakningsfilmen är samma hand som på fotografiet av, ska man säga den kände personen. Just det, det är alltså plus fyra som då vi hörde alldeles nyss, mm. Kerstin säga brukar fälla som, som, som i dna-sammanhang i vart fall, eller match. Mm, 100 i match. Alltså inte fälla, men att kan fastslå person... att det är den personens blod. Ja. Okay, här kommer man då fram till det utifrån Markörer på en hand utan att med en, en klassisk fingeravtrycksteknik säga att det är samma hand. utan Det, det, det är så att säga de olika, var för sig, eh, inte bindande tecknen som visar att det är sammantaget, med denna höga sannolikhetsgrad, då är samma hand. man får uttrycka mig så lite om Ja, precis. Först vill jag bemöta Anders när jag säger att vi inte, när vi, jag har identifierat med skogsspår, verktygsspår och andra sammanpassningar och identifieringar i 20 år. Att vi inte vi skulle beskriva hur vi gör, det är inte sant va? Och det vi gör på den, vi gör jämförelserna och sen gör någon annan om jämförelsen och Under alla de åren jag har jobbat med det här, så kommer vi nästan alltid fram till samma resultat. Och vi har ju haft två stycken som kommer från dåvarande SKL, upp hos oss på Tekniska roten som är ju erkänt duktiga i det här, så det är ingenting som, det kommer den vägen. från, från ja, SKL kommer ju egentligen ursprungligen från Tekniska roten i Stockholm. Och till. Så att det är ju en sak. Och så vill jag också säga att all fingeravtrycksidentifiering idag, sker ju på källnivå. Och varför? Där använder man sig ju inte ut på hypotesuppställningar, utan där uttalar man sig direkt om att den personen som är beaktad den och den identiteten. Också den personen som har avsatt vänster långfinger till exempel på rådsplatsen. Så där har man ju redovisning på källnivå och det fungerar väldigt väldigt bra. Va? Det som jag, jag vittnar ju i det här ärendet, terrorärendet för försvaret då och det som jag vänder mig emot då, är ju att den här handflatebiten som man, som man använder till och bedömer ganska starkt, då, den, där har ju fingeravtrycksfolket då, tittat på den och sagt att den är inte individualiserad. Eh, och där finns ju, Man är ju ackrediterade för hur man ska jämföra fingeravtryck, eller som det heter. Då frångår man det i det här fallet och sen använder man det som någon form av bildjämförelse istället. Och det är jag tveksam till om det är okej okay att göra på det viset. Va? När det finns en akkrediterad metod hur man ska jämföra friktionshud, så gör man inte det här utan man använder bilder istället. Då. Och, eh, sen när man då tittar på de här olika eh, ska vi säga, eh, speci specifika detaljerna eh, på händerna här och så vidare, så så om man då tittar på dem individuellt och ser, då når de högst upp till en plus två individuellt sett i de sifferbedömningarna som är. Och då är det klart att finns det flera plus-tvåor och någon plus ett det här så är det ju naturligtvis starkare än en plus två. Om man då staplar dem på varandra och tittar på det så kommer man ju en bit. Men här har man multiplicerat dem med varandra. Och det är det som jag ställer mig väldigt frågande till. Är det verkligen juridiskt hållbart att göra på det viset? Statistiskt är det ju naturligtvis så, men är det juridiskt hållbart att göra det? Det är den frågan jag har i det här sammanhanget. Johan Eriksson? Det här är ett fullständigt häpnadsväckande resultat. Man ska veta att det man kom fram till var en på 250 miljoner i beräkningen att det är en annan hand. Utan någon individuell säker jämförelse. Alltså, då sa man dessutom försiktigt räknat. Och då vill jag säga att jag tycker det är alldeles förfärligt att redovisa ett resultat som är 250 gånger bättre än DNA. Och Dessutom ska man veta att man bortsåg från såna detaljer som inte stämde överens. De kunde man då förklara med bristfälligheter i det underlag som fanns. Den här videofilmen är ju inte tagen av SVT precis, utan det är, det är liksom ett dåligt material. Bara genom att titta på det här materialet ska man se, om man tittade, och det fanns fler resultat att jämföra att händerna till exempel syns i olika färg. Vilket man då förklarar med att ljusförhållandena i öknen naturligtvis är annorlunda med ljusförhållandena när man tar en bild på. Och att man då tycker att det är förväntat att, att resultatet ska vara så. Men, men att säga en på 250 miljoner eh, som ett resultat och redovisa det i en domstol med, med, med den vana vi har av vad plus fyra betyder. Det tycker jag är förskräckligt. Och det går inte att begripa det hur man har kommit fram till detta resultat genom att läsa den, den, den skriftliga bevisningen så som den åberopas. Utan i det här målet så hörde man ju då forensikerna. Och då är det ju så att jag tror att man som domare skulle kunna förvänta sig att vem som helst som jobbar på NFC som skulle hantera detta material skulle komma fram till samma resultat. Det är ju liksom det vi förväntar oss av något som ska vara vetenskapligt. Vem som helst, givet kunskaperna, ska komma fram till samma resultat. Men så är det inte. Utan det här beror ju på enskilda subjektiva bedömningar där NFC accepterar att olika undersökare kan komma fram till olika resultat. Det, det finns det liksom vittnesmål beskrivna av. Till exempel, till och med, när det gäller skospår där man har haft ett mål i, i, där man ogillade i en 49 åtalspunkter på den grunden att man sa, men jösse det här är ju en subjektiv metod. Vi förväntar oss ju, precis som, som Kerstin Elsäter just sa, att man har jämfört fotografier på skospår och, och, och redovisat dem. Inte att man talar om men en jämförelse med alla skor i världen. Och det, att, att, att komma fram till ett sånt här resultat, då är det någonting som är galet. Vad du menar det här sko skoärendet ja, ja. från hovrätten? Ja, ja. Där var det inte en match mellan skosula och, och, och tagna skor? Eller? Nej, utan det förekom också subjektiva resonemang i det. Att, att saker och ting som, som, som undersökaren för till egen kunskap. Och, och Så är det med de här vita tubsockorna. Det är också ett mål på riktigt. Och så är det med andra mål där NFC har hanterat det här. Att Man säger till exempel att en byxa som man ser på en bild som inte har någon skada och så tar man en byxa i beslag av en person fyra månader senare och så jämför man de två och så säger man men på byxan som, som som ni har tagit i beslag så finns det ju en skada och den skadan kan man inte se på filmen. Då säger man ja, så kan det vara för att filmmaterialet är dåligt. Den här skadan är inte förväntad att se och då bortser man från den omständigheten. Alltså resonerar man på det sättet och redovisar det med denna traditionella bevisvärderingen för en domare, då narras man. Okay. Alltså det, det, jag, jag menar att man gör det. det. Det är liksom inte acceptabelt. Vi tar samma ordning som förra gången. Det här kräver en, en, en rejäl replik från Anders Nordvård. Mm. Varsågod. Ja, för det första så, så tror jag att vi, vi pratar om lite olika saker här. Därför att den argumentation som jag har hört här nyss, den utgår ju från att på något vis, den undersökning man ska göra här, en del så alltså ska man som. som forensiker säger att jag är 100 säker på att det är så här. Eller också ska jag lämna frågan öppen. Men då skulle man inte komma särskilt långt. När det gäller det här med att multiplicera så det, det, det är alldeles korrekt att göra så under de betingelser som finns. Det är, finns ingen skillnad mellan en juridisk sannolikhet och en matematisk sannolikhet. Vi, vi pratar om samma så att säga, grundläggande teori för att med sannolikheter uttrycka osäkerheten av osäkerhet. DNA till exempel, det har man ju en, en väldans rejäl tro på kan man säga att det skulle vara guldstandarden. Här, va? Men DNA bygger också på multiplikationer. DNA bygger på kan man säga, att man tittar på hur det ser ut i 15, i dagsläget, i 15 markörer i DNA-kedjan. 15 markörer som ska man säga, via biologiska experimentella resultat, man har kunnat säga att, att utseendet i de här olika markörerna faktiskt är oberoende, påverkar inte varann. Då kan man med faktiskt till och med ett sånt litet underlag som 150 personer komma fram till att sannolikheten, ska man säga, risken eller sannolikheten för en slumpmässig överensstämmelse är en på biljoners biljoner. Och det ifrågasätter man ju naturligtvis inte för där tror man liksom att så är det väl. Men det här tankesättet det fungerar egentligen på vad som helst när du kan tycka att två observationer egentligen inte kan påverka varann. Och om du då tar till exempel hur en hand ser ut, hur man ser ut in i handflatan, huruvida man har ett R här och en skada här. Skulle de ha med varandra att göra? Finns det kan man säga, kan man utgå från att det generellt sett finns en koppling mellan de här två? Och kan man då göra bedömningar att det finns det inte, då kan man ta att värdera varje överensstämmelse för sig. Se hur sannolikt det skulle vara att se den här typen av överensstämmelse generellt och sen multiplicera dem och då hamnar man där man hamnar. Och det är, det, man hamnar inte fel. För skulle, Om en annan person gör på ett annat sätt så skulle man räkna på liksom ett visst antal personer så skulle man få ja men det kan, bara vara, det kan bara vara en av dessa många som har det. Men om jag låter tio forensiker analysera samma DNA-prov så kommer de komma till samma resultat, är det korrekt? Ja, därför att DNA i det sammanhanget dessutom, det gör väldigt mycket kan man säga automatiserat. Det finns alltså, en, en, det finns alltså då, man säga, metoder för att extrahera DNA från material, det finns metoder för att som man säger typa material, se alltså hur profilen ser ut. Sen ska man ju bedöma naturligtvis också kvaliteten i det man har fått ut. Visst DNA är svagare, annan DNA är väldigt men längre. Det är en naturvetenskaplig metod som till stor del ligger bakom det. Ja, trots men det, allt. det sista steget det är man säga, som vilken sannolikhetskalkyl som helst. Mm. Men här hör vi Johan Eriksson säger, och jag har även läst artiklar av dig där du säger att man som forensiker i de här sammanhangen faktiskt kan komma till olika slutsatser när det gäller sannolikhetsbedömningen i till exempel frågan om, om, om handen eller ja. i frågan om, om vita typsocker, ja. vad det nu må vara. Ja. Är det rätt säkert att du och, och, och tre och andra kollega kan komma till vitt skilda bedömningar, en plus två, en plus ett eller kanske en nolla? Man kommer till det och det innebär liksom att i ett sådant läge, när man har olika uppfattningar, för det första är det alltid två bedömare mm. på det hela. När man kommer till ett sånt läge att det är väldigt osäkert runt det hela, va? Att det är hela, råder en väldigt stor osäkerhet, då, är liksom min rekommendation i alla fall, då sänker man alltihop. Va? Och är det riktigt lite kunskap om det hela, då ska man på rätt sätt lämna frågan öppen. Man ska anse sig inte kunna göra någon värdering. Men eh, vi hamnar inte så hemskt ofta i de situationerna. Kerstin. När du får höra här att det faktiskt kan vara så att man kommer till olika slutsatser i mm. sånt som väldigt tydligt slås fast i en, en skala som är vedertagen från minus fyra till plus fyra, hur reagerar du som domare? Om, om, om Johan Eriksson kallar en annan forensiker och säger att det här bedömer jag i en, en, en annan sannolikhetsgrad, mm. hur reagerar du som domare? Då skulle jag förmodligen gå på Johans eh, forensiker. Det skulle jag göra av vanliga att... processrättsliga skäl? Ja, av bevisvärderingsskäl. Att... Det är oklart mm. och sen det här fallet med de här tre bilderna. Ryser jag lite av faktiskt. För, att, ja. Vi ska säga att det var fem punkter och nu hade jag tre ja, bilder med men det är fem jag liknande har punkter. Inte läst äh, låt mig säga att om man fem inte har fem så blir det värre äh, därför att när man ju fler punkter man tar som alla i sig är osäkra så ökar ju resultatet. Det är ju så man har kommit fram till en på 250 miljoner. Ingen ensam är bättre än två. Mm. Så, så nu. Jo, äh, I det där fallet så, den, <coughs> den alternativa hypotesen var ju att det är den här personen på bilden. Den alternativa, alternativa hypotesen är att det är en annan man. -hypotesen var ja, att det var... Huvudhypotesen är att det är den, den här misstänkta personen som finns på bilderna. Den alternativa hypotesen är att det är en annan man. Och när man då pressar den här personen från äh, eller ex, äh, från det NFC då, så kan han först inte svara på vad han menar med en annan man. Och Sen säger den en annan svensk man. Och Då invänder jag att ja, det här skedde ju i Syrien och de här personerna på bilderna har ju typiskt utseende för de som finns där nere i Syrien och så vidare. Och När det gäller skador på händerna och så, så hänvisar man till europeiska undersökningar, men där nere där tror jag man har mer skador på händerna. Jag tror att man har sämre läkare när det gäller syhopskador. Så ihop så alltså Skadefrekvensen på händer och så är betydligt större på de personerna som finns nere i, i det här området. Du menar att det är vanligt att man har R till exempel? Ja, det, ja, det, ja, det, det tror jag att det är. på det, viset. det kan jag naturligtvis inte säga. Men jag tycker att det är inte okej okay att forma den alternativa hypotesen till en annan svensk man. För att De här personerna har inte om vi nu säger det, typiskt svenskt utseende. För Den typen av personer är ju kraftigt underrepresenterade i Sverige. som har det utseendet. Mm. Så att det skulle väl, den alternativa hypotesen skulle vara en annan syrisk man eller en annan man ifrån den regionen där nere. Va? Mm. Men i och med att man använder det uttrycket så bostar man ytterligare, tycker jag, huvudhypotesen i det här sammanhanget. Va? Kerstin, du sa att vi ryser. Har du ändå inte förståelse för att, på ett, även om en domare inte är statistiker och docent här som Anders är i statistik, har du ändå inte någon förståelse för att det är en ganska liten sannolikhet trots allt att två personer på jorden har fem med varandra överensstämmande avvikelse på en hand? Ja, det kan verka bestickande bara när man jämför så att det finns skador som ser ut att vara... Eh, Ja, på, ungefär på samma ställe, av samma typ, samma och så vidare. Det kan jag också se på de här bilderna som du bara visar mig. de här tre. Men att utifrån det säga att eh, det är samma man... Nu har jag ingen eh, aning om vad, hur bevisningen såg ut i övrigt och hur det här eh, utlåtandet såg ut. Eh, men eh, det känns lite obehagligt. Det gör. Johan Eriksson? Ja, man kan, jag kan göra en annan... Alltså, och det ska man ju säga, vi sitter ju inte och kritiserar någon annan dom. Jag, jag har inte heller någon annan uppfattning. Jag är intresserad av den här kriminaltekniska frågan som jag tycker är obehaglig. Och jag brukar konkretisera det. Då, då, då ska jag säga en annan sak då. Om man tar ett annat exempel. Rättsläkare gillar vi ju också. Objektiv bevisning, eller Det är ju det vi har tänkt oss. Om du frågar en rättsläkare om till exempel en skada är livsfarlig då uttalar man sig ur ett objektivt perspektiv på det enkla sättet att om man inte kommer i behandling så skulle man förväntas att dö. Eh, om och, och, och vi då tänker oss en skada, till exempel, som är väldigt nära hjärtat men inte träffar hjärtat så uttalar sig inte en rättsläkare om hypotetiska frågor det vill säga hur stor risken var att kniven skulle gå några millimeter in till i kroppen och träffa hjärtat. Det lämnar man till domstolen. Och Det är precis det det här handlar om. Om man nu vill redovisa fotografier och säga att när vi tittar på en jämförelse, vi kan inte titta på fingeravtryck, vi kan inte titta på något annat, så har den här personen tre stycken sak skador på sin hand som vi tycker sitter rimligt på samma plats. Då kan en domare är fullt skickad, precis som alla andra, att göra bedömningen vad det kan, ha för, vad det kan finnas för sannolikheter med det. Men att räkna om det och sen leverera ett resultat som är så starkt så att det är 250 gånger bättre än DNA, det är inte acceptabelt. Vore det inte lämpligare att ni som har sakkunskaper kring de här frågorna faktiskt pekar på att här ser vi likheter mellan bilderna men kanske inte levererar den här analysen att det är en på 250 miljoner? Nej, det tycker jag inte. Därför att det är, det är Vem som ska bedöma vanligheten hos det här måste ju vara en som ha förståelse för vad det är man ser. Och det vill Jag Jag nog påstå. Att jag in, jag förväntar mig inte att domare ska ha förståelse för tekniska detaljer. Som jag sa, till exempel, visar upp en, ett kromatogram från en kemisk analys. Hur ska en domare överhuvudtaget ha möjlighet att bedöma de likheter och de avvikelser som forensiken påstår att man ser? Hur ska en domare det undrar jag faktiskt. Hur ska en domare kunna förväntas bedöma styrkan hos det? Men hur ska en domare kunna förstå en, en, en docent i statistik eh, som, som har gjort en statistisk uträkning och multiplicerat egenskaper som i sig inte, inte når upp till en viss eh, sannolikhetsgrad? Hur ska, nu, hur ska Kerstin och hennes domarkollegor kunna använda det här för att praktiskt skriva en dom som de kan stå bakom på sin domarheder? Ja. Om vi backar tillbaka i tiden hur bar man så på den tiden då ska man säga experter inkallade kanske för att universitet ställde sig upp och sa att enligt min åsikt så har de här materialen samma ursprung? Hur kunde man förlita sig på det? Men då var det väl domstolens sak att, att göra den bedömningen? Nu gör ju trots allt ni en ja. sammanvägd bedömning av flera av varandra oberoende bevisuppgifter. Ja, visst, men det är därför att vi kan använda metodik med vilken man kan göra det. Ja, jo, jag, förlåt mig. Ja, Johan Eriksson? Ja, jag vill gärna säga en sak som måste läggas till. NFC är en del av polisen. Det, är en, det, är en, det är en förväntas att vara en objektiv myndighet som redovisar resultat. Inte som deltar i någon slags del i någon rättsbekämpning. Det, det måste man också ha klart för sig. Utan, utan man ska redovisa det man ser. Och redovisa det och, och hur man värderar det. För att det, det, är liksom inte, det är inte rätt att säga att man ska göra på det här sättet. Därför att man för in Saker som inte har med forensisk kunskap att göra. Hur vanligt det är med vita tubsaker ingen forensisk kunskap. I det här resultatet så redovisar man ådringar på huden. Jag frågade en rättsläkare man sa känner inte till någon identifikationsmetod inom, rätt, inom rättsmedicinen om hur ådring på huden ser ut. Och Då uttalar sig ju en forensiker om någonting som inte har rättsmedicinskt stöd och plötsligt så blir det objektiv bevisning redovisat av en tjänsteman i staten. Det det liksom funkar inte det här. Faktiskt. Kerstin, du har säkert sett under dina domarår många indiciekedjor och bevisningar som har krävt ytterligare förklaringar av sakkunniga. och sådär. Förstår du hur den här sannolikhetsläran fungerar för att kunna lägga det till grund för en, en bedömning. Jag, förstå, jag kan förstå, ta mig till mig den teoretiskt, eh, så. Eh, hur man ställer upp hypoteser. Och, men sen hur man de facto gör i de här enskilda fallen det är ju svårare att ta till sig. Eh, men känner du jag... då att du är, Får du förlita dig på en, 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 ett proffs från NFC som kommer och säger att det här är en plus två eller en plus, plus tre? En plus två. Säg ett skoavtryck, då har vi ju också naturligtvis med i materialet Eh, foton av avtrycket, fotot av, av själva eh, skon. Och eh, det finns markerat var det finns överensstämmande eh, mm. punkter på de här två fotorna och var det inte kan stämma. och så vidare. Mm. Så vidare. Det har vi ju också då med i bilden. Så att, eh, men eh, säg att det blir då en, en, en plus två. Men då har vi ju samtidigt bilderna med, så att, eh, då känns det tryggare. Eh, när, om man då har rena resonemang där om, med, med eh, sannolikhet att det här skulle vara samma man eller inte. Det, eh, ja. mm. En plus fyra är ju väldigt bestickande. De här siffrorna kan ju också leda en att, att eh, rent eh, mentalt tänka att det här är väldigt stark bevisning, utan att man kanske egentligen har hela det bakomliggande materialet med. Den här diskussionen skulle nog kunna pågå väldigt länge. Vi har en begränsad programtid trots allt. Vi brukar avsluta programmet med en liten runda där man får titta in i framtiden och säga vad man tror att det här kommer ta vägen. Sonny Björk, du har din yrkeskarriär med 38 år som kriminaltekniker i polisen bakom dig och jobbar nu i en mer fri konsultroll i de här sammanhangen och ska vara med, hoppas vi, ännu ett antal år hur ser det här ut om låt säga fem år? Hur kommer den här typen av bevisning att hanteras? Ja, jag tror att, det, alltså, först vill jag säga att NFC är ett väldigt bra kompetent laboratorium, det är ingen tvekan om den saken. Det jag vänder mig mot är just den här biten att resultatvärdera. Jag vet att man försöker att införa det även på fingeravtryckssidan här då, med den här typen av differentierad skala på fingeravtryck. Och det tror jag vore förödande för fingeravtrycksbevisning som den är. Jag håller inte med Anders att man inte kan uttala sig om sannolikheter för bevistemat. Men om man använder sig av fakta, objektivitet och kunskap så kan man göra det för att om man är flera som kollar samma sak. Så att, eh, jag, jag kan inte sia framtiden, men jag skulle önska att man tog ett omtag när det gäller det här sättet att resultatvärdera. Eh, och mera kanske uh, också i sina... Inte bara i arbetsbladet, utan även i, i sakenutlåtande redovisade undersökningsresultatet. Sen på begäran kan man ju då använda bias eller bajs teorem då, för att göra en sannolikhetsberäkning hur osannolikt det är att det är på ett annat sätt. Men jag tycker på något sätt att man måste också uttrycka sannolikheten för huvudhypotesen i det här så att man kan förstå och greppa hur sannolikt det är att det är på det här viset. Mm. Johan Eriksson? Ja, alltså man, det finns andra länder där man har börjat använda det här som ett led i bevisföringen. I Danmark så har det fått ett större genomslag och, och jag är rädd för att det, det tycker jag är det viktigaste att vi ska göra klart för oss att vi ska inte bara ägna oss åt den här typen av sannolikhetsmatematik i domstolar. Så jag, jag hoppas och tror att man ska sluta med det här. Jag tror att man omedelbart skulle sluta med det om man redovisade resultaten. För jag tror inte domarna skulle vara särskilt imponerade av funderingar över hur vanligt det är med vita tubsockor och den typen av resonemang om man visste det. Därför att det är det man inte gör. Det är det som är problemet. Man redovisar ett skolspår fint i en förundersökning med två stycken jämförbara spår. Redovisar ett resultat plus tre eller något sånt där. Men en del i detta resultat är alltså någonting annat än det som domaren ser framför sina ögon. Och därför så hoppas jag och tror att vi ska låta domarna värdera bevisning som de är skickade till och inte låta andra personer klädda i någon slags expertrockar göra den värderingen. Det vill inte jag. Kerstin? Eh, och jag skulle vilja att Högsta domstolen tog upp ett mm. sånt här fall och verkligen eh, ja, mm. tog det till botten och eh, gjorde en bedömning av hur vi ska se på det här. Det vore väldigt bra. Anders, du är experten på området. Du får sista ordet. här. Mm. Jag skulle kort bara vilja säga så här. det pågår någonting i USA nu som förmodligen kommer att inom ganska kort tid överföra väl, överför väldigt mycket av forensiskt bevisning i USA i just den här riktningen. När de har gjort det, då kan jag lova att då kommer vi inte längre att diskutera det här. När amerikanerna gör någonting, då tar de över. Uh, jag vill bara återanknyta till vad Kerstin sa att det vore bra att Högsta domstolen prövar det här uh, en gång för alla som bevismedel i, i, i brottmålsprocessen. Har du någonting och, och några funderingar kring, kring detta och hur det i så fall skulle kunna gå till och utfalla i Högsta domstolen beträffande insikten och förståelsen för era metoder som det här programmet inte minst avslöjar är något komplicerat? Ja. Jag skulle välkomna det, men jag skulle välkomna att det görs på ett ordentligt sätt ordentligt sett i Högsta domstolen ja. får vi hoppas att vi kan få ett svar på hur den här typen av bevisning ska kunna användas i brottmål. Tack för att ni har tittat på den här något komplicerade diskussionen kring forensisk bevisning och sannolikhetsbedömningar. Och tack för att ni kom hit och diskuterade och delade med er av kunskap och erfarenhet och åsikter. Stort tack. tack, tack. tack, tack.